skakar av lycka så plomborna sitter i taknocken. Välkommen till parlamentet. Och i förra veckan så vann ju Rött parti. Anders, jag ska bara... Jag sitter och funderar här. Ser inte du lite bög ut ikväll? Jag tycker... Nej, hör du väl? Nej, jag tänker bara... Tyst nu. Alla killarna sa ja. Jag tycker bara... kan vi gå vidare nu? Eller är min homosexualitet, eventuell homosexualitet, avklarad? Är du homosexuell? Alltså, du går ut med det nu här? Jag kan gå ut med det, men jag är inte. Jag tycker vi ska...